Tjenare kompis! Nu så tänkte jag först och främst sätta fast mikrofonen på min t-shirt och sen ska vi köra igång videon som idag är att jag roastar era aktier och fonder. Tänk på dock, när jag gör de här roastningarna så det jag säger är ju inte facit eller liksom vad som är rätt eller fel, utan det här är bara min tolkning på det. Det är ju absolut viktigt att du själv känner, ja, är jag trygg med det här eller inte? Så att det är ju inte liksom jag som bestämmer ifall det här är bra eller dåligt. Men om jag ser någonting som jag tycker är dåligt, då kommer jag att såga det. Jag kommer vara brutalt ärlig. Det är så bara. Och sen så är det ju upp till dig som tittar att bedöma ifall jag har rätt eller fel. Och det är helt okej. Idag så tänker jag alltså gå igenom lite olika portföljer som ni har skickat in till mig på Instagram. Spara Cash, gå in och följ där. Och det här är ju ett koncept som Felix Nordqvist har gjort, så jag tänkte helt enkelt sno hans idé och göra det. Ja, jag tänkte sno det bara, punkt. Så vi hoppar in på första portföljen. Första portföljen kommer ifrån Viktor. Viktor har en sådan här portfölj som ser ut så här. Vi ser fonder 62%, pengar 30%, aktier 6%. Så här ser jag, det första jag tänker på är att Viktor har faktiskt tagit det lugna kortet och lyssnat på vad jag har sagt. Jag brukar ju säga 80% fonder, 20% aktier när man är ny. Nu ser vi att Viktor har ganska mycket kassa då, så om vi tar bort pengarna i det här fallet som är ganska stor del så blir det ju lite större andel aktier helt enkelt då. Men då ser vi topp. Vi ser Länsförsäkringar Global Index 13%. Vi har Spiltan investmentbolag, AMF Global, Avanza Zero, Länsförsäkringar i Europa. Så en salig blandning med olika fonder. Och sen kommer första aktien då som är Investor. Först och främst måste jag säga det, Viktor ser ut som en väldigt trygg bas som man kan sova gott om natten med. Inga konstigheter där faktiskt på fonderna då. Det man kan göra är att man kan ju räkna ut lite typ hur mycket global exponering har jag, hur mycket Sverige-exponering har jag, och där tycker jag väl kanske att det är ganska sunt att köra kanske 50-50 eller kanske 40-40 Sverige global och kanske då 20% något annat som tillväxt eller liksom någonting sånt då. Fortsätter med Viktor här nu då. Under Investor B så ser vi Avanza Auto 5. Det är väl en fond som jag inte är ett jättestort fan av autofonderna generellt. Jag har gjort en guide om, eller en recension på autofonderna på sparcash.se. Auto 6 är ju den som har högst andel aktier. Auto 1 är den som har lägst andel aktier och mer räntor då. Den funkar, men jag tycker att det går lika bra att sätta de pengarna i till exempel LF Global eller Spiltan istället liksom. Där har du ju lite, ja, men typ som en global fond i autofonderna då. Ser vi lite tillväxtmarknader, vi ser lite småbolag, lite fastigheter och sen så har vi Cloetta. Hyfsat billigt värderat enligt mig. Har haft det ganska tufft dock. Sen ser vi också exakt högutdelande, lite utdelningar där, krydda. Gött med lite cashflow antar jag. Latour och aktiespararna global direktavkastning. Ja, men overall, looking good Viktor. Bra jobbat skulle jag säga. Det här är enligt mig en så här tråkig portfölj. Och tråkiga portföljer är inte någonting dåligt. Tråkiga portföljer är bra. Därför att du kan lägga din tid på någonting annat än att sitta och försöka analysera vilka aktier som kommer gå bäst. Och du kommer ha ont i magen för att du inte slår index eller någonting sånt. Här har du en top-notch portfölj. Jag ger dig 4 av 5 stjärnor. Då har vi nästa då. Härnäst så kommer någonting helt annat. Vi har Rasmus som har skickat in en extremt koncentrerad portfölj. Nämligen så har vi här en Nordnet-portfölj där han har ett innehav i Nivika fastigheter, 100% exponering. Och sen har jag fått summan på den här portföljen och det är ingen liten summa heller. Men jag kommer inte exposa den utan vi kanske censurerar den summan. Och sen så har vi en liten portfölj på Avanza som jag fick höra var lite mindre faktiskt, utan Nordnet-portföljen var störst som jag förstod det. Och där ser vi 62% Betsson, 31% Investor och sen lite kassa och lite globalfond. Cool! Snyggt jobbat Rasmus! Ja, men vad har jag att säga om de här då? Nivika är ju ett bolag som jag gillar, som jag tror kommer kunna återhämta sig ganska fint nu i och med kommande räntesänkningar då, eller liksom, ja men bättre, vad ska man säga, bättre klimat för fastigheter.
Betsson, vad har vi där då? Jo, vi har ett väldigt lågt värderat kasino / bettingbolag som handlas till P 8 ungefär om jag minns rätt just nu då. Och som säkert har en god potential framför sig. Jag har en liten skvätta med, men långt ifrån lika hög exponering som du har. Så här har vi en riktigt hög risk-taker, Rasmus. Och basat lite med Investor där, så att ifall det är så att det skiter sig för Nivika och Betsson så har du ändå 30% Investor. Okej, ur ett riskperspektiv så är det här extremt hög risk. Och där får du en liten smäll på näsan. Men generellt ur liksom val utav investeringar, inga konstigheter egentligen. På grund av den extrema exponeringen så säger jag ur ett risksynsperspektiv så ger jag den här portföljen 3 av 5 stjärnor. Men för Big Balls betyg så får du 5 av 5. Jaha, vad har vi härnäst då? Härnäst har vi Paul. Paul har 26% i Tesla. Vi ser MPC Container Ships. Vi har en drös med bolag i den här portföljen. Ska vi se om jag kan räkna. 1, 2, 3, 32 till och med kanske. 32 aktier har Paul i sin portfölj. Okej. Riskdiversifiering ger dig 4 av 5. Snyggt jobbat med så många innehav. Det enda som jag anmärker på det är väl att du har en väldigt hög exponering mot Tesla. Oh my God. Där tycker väl jag att lite för tung exponering för min smak kanske. Men jag ska väl inte kasta sten i glashus nu med tanke på att jag hade kanske... Hade jag 20 eller hade jag 30% i Sinch när det såg som bäst ut men blev som sämst? Ja, generellt bolag. Väldigt glädjande att se att det är en sån bred exponering bland olika länder. Vi har USA, vi har Norge, Danmark, Sverige, Finland till och med. Så det är kul att se faktiskt. Sen har vi några aktier här i som jag är lite allergisk emot. Men som jag också, anledning till att jag är allergisk emot dem är för att jag har lite dålig koll på dem kanske. Tesla har jag lite svårt för. Jag ser hög konkurrens där. MPC Container Ships har jag hört mycket om. Jag har inte liksom grävt i det. Så där kan jag inte riktigt uttala mig om. Men jag själv är inte så jättesuper taggad på liksom container shippingbolag helt enkelt då. Vad har vi mer då? AMC, det är ju också ett sånt bolag som går fet bort för mig. Rivian verkar ju ha haft lite problem. Jag för mig att jag läste någonting om att Volkswagen gick in i Rivian. Jag kommer inte ihåg om det stämmer, men den som klipper den här videon får fact-checka om det är sant eller falskt. Vad har vi mer då? Telia, tråkigt bolag enligt mig. Telekom, inget som jag är stort fan utav. Fortum Energi, okej. Sen har vi lite trust funds. Jag antar att det har med utdelning att göra. DNO, kurdisk olja, eller kanske en norsk olja. British American Tobacco, ja, inga fel på etiken och moralen i den här portföljen. Och Norwegian, ja, det är ju också ett sånt skräpbolag som jag tycker de borde man liksom göra sig av med, tycker jag i alla fall. Ja, men väldigt spridda skurar i den här portföljen, Paul. Jag tycker att överlag så är det sunt ändå att du har många olika bolag. Jag förväntar mig här nu att du har stenkoll på de här aktierna. Om du inte har det så skulle väl jag säga att det finns ändå en hel del man kan göra sig av med i min smak. Men generellt, om du känner dig trygg med portföljen och att du har då 26%, nästan 27% i Tesla. Good for you. Men jag ger den här portföljen 3 av 5. Tough, but honest. Då går vi vidare. Nu har vi Mattias. Mattias har langat in en portfölj här med både aktier och fonder. Om vi tittar då så ser vi att en övervikt i aktierna, så den här påminner lite mer om min portfölj skulle jag säga. Och sen så har vi fonder på 30%, så då misstänker jag att 70% eller mindre är aktier i alla fall. Och Investor i topp, I like, big thumbs up. Sen har vi Spiltan därefter som har haft lite knackigt nu, men som ändå värderas ganska intressant enligt mig faktiskt. Vi har en fet stek i Saab också, hela 15% utav portföljen. Öresund, ett investmentbolag som jag är lite allergisk emot. Tycker inte att de har presterat riktigt så bra som man förväntar sig. Sen får vi lite mer tryggare det här SEB till exempel, Industrivärden, Hexagon, VEF.
Vi har Lundberg, Creades, Hexatronic till och med. Ja, men kul. Brave, but foolish. Q-Life är väl ett sånt bolag som jag är lite allergisk emot. Nosium har dålig koll på, låter lite som en scam enligt mig, men det är ju liksom bara baserat på namnet, inte någon insikt i bolaget. Men portföljen i sin helhet, jag gillar ändå att du har en trygg bas i Investor, lite Spiltan. Vi har Öresund, även om jag inte gillar dem så är det ett investmentbolag. Så du har spritt risken väldigt bra emot ett gäng investmentbolag. Det får du en stor tumme upp för. Sen har du kryddat lite med VEF till exempel som är som är mycket tillväxt då. Olönsamma bolag dock, men har kommit ner ganska mycket. Kan vara en intressant krydda för framtiden, så det är bra att du bara har 3% där i. Så tittar vi sen på fonderna med, så ser vi 45% Spiltan investmentbolag. I like, good job. Avanza Zero. Sen har vi lite räntefond där. Ränta är jag inte jättestort fan utav faktiskt. Men du kanske har en god anledning till varför du har räntefonden där. Overall Mattias, looking good from my perspective. I give you a solid 4 out of 5. Bra jobbat. Hoppar vi in på nästa så har vi Filip här. Filip har en mer koncentrerad portfölj som jag kan se det. Nu är det ju så att Filip har inte skickat några fonder till mig utan jag ser bara aktierna. Så jag hoppas att du kanske har lite mer i fonder också än bara de här aktierna då. 27% Castellum. Vi har Carnell 23%. Vi har Avanza 23%, Maven Wireless 15% och Klara Bo 11%. Här har vi en väldigt koncentrerad portfölj. Det jag brukar säga när jag ser en sån här koncentration. Om du tänker dig så här att Castellum är 30% utav din portfölj. Och låt säga här nu tror inte jag det kommer hända, men om Castellum skulle konka, då tappar du 30% i avkastning. Permanent loss. Och det är ju inte så jäkla grant. Så en sund fördelning kanske är att sätta upp en regel för liksom hur mycket vill jag max ha exponerat emot enskilda aktier. Och där vet jag Kvalitetsaktiepodden brukar säga liksom max 10-15%. I mitt fall så går jag över det ibland. Till exempel Investor, därför att Investor är ju riskspritt. De har ju fler bolag i sin portfölj. Castellum är bara ett bolag. Så tänk ändå fundera över exponeringen här. Nu vet ju jag som sagt inte om du har fonder också som väger tyngre. Så de här enskilda aktierna kanske inte är mer än 5-10% av din totala portfölj. Men som det ser ut just nu så tänk ändå på det. Att 5 aktier med den här exponeringen kan vara ganska hög risk då. Men spontant så är bolagen inget fel på. Carnell tycker jag ändå är ett intressant bolag. Så här konglomerat som jag har förstått det. Castellum är ett tryggt fastighetsbolag men har gått lite knackigt här nu. Kanske är rimligt värderat eller till och med lågt värderat beroende på vart räntan är på väg någonstans. Men Castellum får ju väldigt mycket, tjänar ju väldigt mycket pengar beroende på hur räntan går då. Så är det så att vi ser sänkta räntor resten av året så kommer Castellum förmodligen gå mycket bättre på börsen. Men nu har vi inte fått den utveckling som vi som hoppas på att räntan ska komma ner hade förväntat oss, eller hoppats på i alla fall. Klara Bok, fastigheter där med, så tänk också på om du slår ihop de här två så blir ju det 38% utav din portfölj, så 40% fastigheter som vi ser där uppe i bilden är ganska saftig exponering ändå liksom. Tänk på det, ganska sunt att tänka på. Så jag utgår nu då ifrån att du inte har några fonder, men jag hoppas att du har det. Om du inte har några fonder så får den här portföljen en 3 av 5. Så kommer vi in på den sista portföljen som är från Albin. Och Albins portfölj ser ut så här. Han har Latour i topp, Volvo, Investor, Svolder, SSAB. Sen har han lite Apple och Tesla och även Alphabet och Castellum däremellan. Så här ser vi en ganska salig blandning. Jag ser även BMC Global Select som har fått sig en hel del marknadsföring på sista tiden. Inte för att jag är ett jättestort fan av fonden. Men funkar, visst, funkar. Vad har vi mer då? Combined X, intressant där. Ett konsultbolag, helt hyfsat rimligt värderat ändå tycker jag. Så har vi lite Svedbergsskvätt i botten också, roligt att se. Men du har en trygg bas ändå i investmentbolagen med Latour. Du har Investor, du har Svolder, sen har du även Volvo som ändå ser rimligt värderat ut. Och så kryddar du även här då, eller kompenserar upp med lite globala bolag som Apple, Tesla, Alphabet. I like. Jag gillar den här blandningen faktiskt. Ser riktigt bra ut måste jag säga. Har vi någonting som jag anmärker på negativt här? Ja, men det måste väl i sådana fall då vara BMC-fonden. Jag vet att det var en i min Discord som frågade om den här fonden. Jag vet att de har fått marknadsföring i diverse poddar och liknande.
Och jag själv är inget stort fan av fonder med performance fee och som har höga avgifter som marknadsför sig när de har slagit index. För kommer de göra det långsiktigt? Ja, det är en svår fråga faktiskt att svara på. Men jag tror faktiskt inte det. Tittar man på andra indexfonder som den som du har där under, Länsförsäkringar USA-index till exempel, så har den slagit fonden över lång tid till en betydligt lägre avgift då. Så vad får du för rating, Albin? Jag tycker att du får en solid 4 out of 5. Bra jobbat! Det var det hela. Om du tyckte att det här var en kul genomgång, en sån här video, så tryck gärna på tumme upp. Ifall vi ska göra det här fler gånger, så skriv det i en kommentar nedanför videon. Bekräfta gärna det. Och ifall någon annan har skrivit samma kommentar, så tumma upp den kommentaren också så jag vet. Och sen så ifall det är så att du vill vara med på en sån här grej och dela och få lite kritik på din portfölj, så skicka gärna en bild och gör då gärna så att det ser ut så här på Avanza eller Nordnet, så du får hela fördelningen över portföljen, så jag har lättare liksom att se och kan kritisera den ur exponeringssynpunkt. Skicka det i ett DM till mig på Instagram, spar cash där. Och med det sagt så vill jag tacka dig, och tänk också på att den här videon ska tas med en stor skopa salt. Vad jag säger är alltså inte liksom facit rätt eller fel, utan det är bara baserat på mina dumma tankar och kunskaper. Jag är ingen expert, jag har ingen utbildning, utan bara baserat på vad jag har lärt mig de här senaste åren på börsen. Tack så mycket för att du har tittat på videon, så hörs vi i nästa. Ha det gött! Ciao!